Okay. Välkommen till St. Mary's University of Minnesota. Vi ser fram emot att träffa dig. Var god skick en kopia på dina resedokument så snart som möjligt. Se också till oss när, om det är så att ni önskar bli upplockade vid flygplatsen. Upphämtning är dock enbart tillfälligt tillgängligt vid vissa ankomstdatum. Var god att kolla e-mail så ofta som möjligt. Det internationella centret här anställda kommer att skicka viktig information till er angående ankomst, boende, rundvisningar och guidade turer. Och utöver det övrig annan viktig information. Och det mesta av det finns redan på vår hemsida. Och om det är så att ni har några frågor så går det mycket bra att e-maila oss då på intlcenter@smumn.edu. Vi är även anträffbara på Skype. Ha en trevlig resa och så syns vi snart i Winona.